Nå, en, två. Nu ser jag så var innan vi kör in på gästen, vi måste jävla in och ha en mjölklassiker. Så köpte vi mjölklassiker. Från början. Jag visste att det... Vi kan få sitta. Skål. Ja. This is room 339 on the third floor. This can be gave you your credit card, but it should be on the same credit card. Skål. Bra tjej, ged och pivo. Lite rörigt ska du gå upp på öronen, för jag vill ha en härlig tjockare. Vad fan är tiddagarna? De tar ingen tid. Nej, men det är inte tid. Jo, det ska köras på tid. Nej, det är det. Ja! Filmar vi lite igen. Det var väl lite kallt? Va? Åh, vad mysigt! Säger du? Ja, det var jättemysigt. Det är rätt och det är en bra. Du har det på den. Kolla, det är jämställd.
Hallå ja! Oliven och peanutsen! Peanutsen! Vad gör han? Jag ska ta Jag ska filma lite. Spänna ut. Du får inte. Ja. Jag ska filma gatan. Nej, det är ingen som har hänt. Ja. Ja. Men vi tar en sån döner kebab. Vänta! Vi ska vänta på cykelkillarna. Snyggt Norman! Med på film! Ja, den kommer inte med. Bra Milan, styrk slag. Återigen kom Roman med missad boll. Nu gäller det PSA, du är med på film. Blir inte nervös. Norman, du får ju inte göra sådana missar när du är på film. Bra sagt! Mycket bra! Alla flaxbomben, ja! Nej! Nej, synd flax! Vilken undanläggning! Shit, ska du inte vara med? Är du Chip? Är du inte med? Jag passar ju denna sidan ju. Vad säger du nu? Ja, det var så. Kom. Ja! Är du med i spelet? Ja, men Chip! Du är med på filen. Det är inte. Okej. Var på benen. Böj på benen, Chip. Jag var Chip. Alltså alla, jag är mer imponerad än alla jävla armband och sånt du har och kan sånt. Vad säger du än? Vad är det?
Tryck flax, ska få en intervju. Flax. Intervju sen. Ja. Jag var med i flax. Vad gick du flax? Böj på knäna flax. Ja, det är hål där, ja. Snack! Jag har, fan, var väl inte på den sidan? Jag kan ha film på det ju. Det är skuggan ju som är på den sidan. Det är skuggan ju. Här har vi barpojken Mats Norman. Oh, thank you. Thank you. I have. Och nu jävla båda han. Och flax. Kolla båda. Ja, det är ni krabbar. Ni har bara skvätt. Jävla näsor. Ni har inte badat. Ja, vad fan, ni har skvätt lite på varandra. Har ni badat? Ja, vi har badat. Ja, det var faktiskt jävla feg. Thank you. Thank you very much. Gin tonic. Thank you. No, I have. I have. Är du det här nu igen, Norman? Jag har inget annat svar. Jag ville vara lite otur med tennisen, men annars hade jag nog vunnit skol. Vad sa du? Det har varit en jävligt fin resa detta. Kanon. Vi har haft aktiviteter. Du skulle ju tacka Thomas. Tack Thomas. Tack Thomas. Tack Thomas. Tack. Vi har druckit för dina pengar. Tack Thomas. Tack. Vi ska göra rumpan. Och sen ska den andra, ska du ha den i ansikt. Råkar du? Nej. Det är som det är så kallt. Ja, okej, okej. 18 grader. Nej, jag rökar inte. Nej. Det är snabbast tid. Ja, det måste vara Pesa leder på 37-19. Ja, vi kan ta det. Ska du dricka mer, Jocke? Det är rumskolan. Ja, men man kan inte ta det. Thank you. Cheer you, old chap. Ja, det är chef. Så fan ska du räkna ihop. Ja, nu kommer så. Lite närmare henne. Och nu kommer hon kolla på henne. Titta nu. Yes. Red Bull. Lira. Gracias. Red Bull. Red Bull. Nej, vad hade jag? Rom och cola, rom och cola. Så har jag extra på Red Bull. Nej, men... Är du med? Once in a lifetime we have this view. Underbar, gatta Mats. Ska jag filma lite på dig?